You don't stop. And you don't quit. Yeah, that's right, niggas. You don't stop. You don't stop and you don't quit and you don't stop. Kan du beskriva lite känslan av att gå match här på hemmaplan och på The Zone? Ja, alltså det är otroligt roligt. Alltså. Man har sina egna förberedelser här hemma. Man tränar inför en match. Jag tränar ju på Gladius och där är det ofta flera träningskompisar som ska gå match. Och inför min förra match så var vi 5 killar som tränade inför The Zone. Och då blir det en otrolig känsla. Man går till träningen och alla är inriktade på att tävla på The Zone. Och förberedelserna är ju hur bra som helst. Och det är väldigt professionellt och man tränar otroligt bra. Sen så förberedelser innan match så tar jag ofta 1-2 veckors semester. Och då är man hemma och man förbereder sig så gott man kan och man har sina nära vänner som stöttar en. Man har familjen 10 minuter från lägenheten som ger ett enormt stöd. Och det är en fantastisk känsla att tävla på hemmaplan för man har ett otroligt stort stöd. Alltså. Hur många killar? Marcelo, can you tell us what Victor is doing now? His brain now was a little bit weight, a little bit. He's almost there, but sharp on time, everything, 100%. How many kilograms or how many grams does he have left? 400 just. 400 grams? 400 grams, yes. How long will it take? Half an hour, something. Half an hour is more than enough to be sharp in the weight. Har du Yasser? Är det här den jobbiga biten? Ja, det är det. Men nu är det ganska lite kvar, så det är inga problem. Alltså, jag såg fram emot det som fan i morse, för det var så jävla kallt i min... Nej, jag har 1,5 kilo. Det var så jävla kallt i min lägenhet när jag vaknade. Ja. Så jag bara, yes, jag ska basta det. Ja, det är rätt period nu ändå, är det. Ja, det kommer bli bra. Det här kommer ni ta, grabbar. Utan problem. Sluta zooma in här. Slå inte mina dragningsdörer. Exakt. Ja, så kommer du gå in och ut. Vi satt med dem allihop. Ja, jag vet. Det är en timme till gången. Så du kommer gå ner lite. Hur känns det, Victor? Ja, det känns riktigt, riktigt bra. Just den här tiden i processen känns jättebra. Nu börjar allting lägga sig och man har gjort alla förberedelser. Nu ska vi bara väga in och sen så är det dags att återhämta sig. Så det, just nu känns det hur bra som helst. Hur länge sen var det du käkade eller drack någonting? Nu käkade jag igår, käkade jag lite lunch, lite kött, lite sallad. Sen så har jag inte... så drack jag lite igår, men hela dagen så har jag inte ätit eller druckit. Och bantningen har inte varit jätteextrem för mig den här gången, utan jag började på 93 kilo. När denna vecka började i måndags så låg jag på en 89 ungefär, så att det har inte varit extremt på något sätt. Jag körde lite träning igår och sen så hade jag 2 kilo idag bara. Så att det finns de som gör det väldigt extremt, men det är behagligt. Ingen speciell ansträngning och bara få den här känslan att gå bort. Nu har det ju blivit lite ändringar och motståndare. Kan du berätta vad det är som har hänt och hur du känner inför det?
Jag vet inte riktigt vad det är som har hänt. Förra fredagen, en vecka sedan exakt då, så ringer min människa mig och säger att motståndaren har fått en lårkaka och inte kan tävla. Och jag tycker det låter jäkligt, jäkligt konstigt liksom, för att då har han ringt sin manager på måndag förra veckan, och det är ju nästan 2 veckor kvar till match då. Och får man en lårkaka där så tror jag att man kan återhämta sig till matchen, det tror jag. Så jag har fått en ny kille och det har gått fram och tillbaka. Och den här killen fick jag ju i sista sekund. Jag är ju bara glad över att få matchen överhuvudtaget. Men samtidigt känner jag kanske att detta är en match som jag borde vinna. Men ja, att det är viktigt att hålla fokus och inte underskatta någonting. Utan fokusera på vad jag ska göra. Och göra en så bra match jag kan. Välkommen tillbaka. Tjena. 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 Vad är det man käkar efter? Ja, nu tar lite avslöjande cola för magen. Som Vitargo. Och nu ska vi gå och käka efteråt. Sen så åker jag hem till mamma och pappa, äter, vilar lite och sen så ses vi på middagen ikväll. Det vi gör är att vi samlas kvällen innan match och äter middag tillsammans. Och då samlar jag mina närmsta vänner, bjuder in mina tränare och vi sitter och käkar och har en otroligt trevlig kväll tillsammans kvällen innan match. Och det är ju olika syften då. Först så handlar det ju om att jag ska återhämta mig. Att få tillbaka den vikten som jag har bantat då. Så då äter vi 4 timmar. Normalt sett så är det min pappa som lagar maten och då är det kinesisk mat. Förra gången så hade vi 16 rätter och jag käkade... Ja, jag gav nog upp efter 4 timmar och la mig i bakhåret i högläge och var på väg att spy och det var liksom så just i återhämtningssyfte så är det otroligt bra. Men sen också så är det ju viktigt för mig att ha familj och nära vänner nära och känna det stödet. Om jag stänger in mig själv och fokuserar på matchen och så här, så tror jag att jag kommer bränna mer energi än vad jag gör nytta liksom. Och det tror jag skulle äta upp mig innan matchen så här. Välkomna allihopa. Skål. Tack så mycket. Jag hoppas att vi ska ha en riktigt trevlig kväll tillsammans. Tack för att du fick komma. Skål. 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 Vad sa du Oliver? Vad har du inte fått dricka eller? Vad vill du ha? Cola. Vänta. Den. Kan du pricka? Yes. Bort.
Lassar du lite bröd där så är du gullig. Ja, jag tyckte om. Jo, jag tror du kommer tycka att det är rätt gött, Anders. Jag är inte med fick dem, men annars. Ja, bröd där. Hur vill man låta dem här då? Ha det så där. Idag har ni fått musslor och det är Viktors recept. Jag skulle aldrig komma på det själv. Det är musslor med tomatsås och fetaost. Sen så har ni fått räkor. Grillade räkor med piri-piri. Och bröd, tzatziki, oliver. Kycklingspett. Och nu så kommer snart lite pasta. Är det här en vanlig ceremoni inför Viktors matcher? Nej, vanligtvis så är det Taki som lagar maten. Och då är det kinesisk mat. Och det är många mer rätter än det här ikväll. Men Taki har varit i Kina och kom hem i måndags och har jobbat hela veckan. Och då får jag kicka in. Viktor, efter en liten middag ska vi väga dig. Du vägde 84 för några timmar sedan. Nu väger du. Efter mammas mat. Oh, jajamän. Woosh. 91 kilo. Hur mycket är det på? 91 kilo. Jag måste väga mig. Jag vägde 73 i morse. Åkte förbi en McDonald's. Och så åt du här. Nej, jag precis, så åt jag här, men jag åt inte maten. Jag bara kollade på 75. Let's see what's up. Look now. Look, it's gonna be to be continued. Oh, the deal. Another small guy. Oh. 100. Jesus Christ. It's big guy, huh? You like to feel. 100 is nothing, my God, man. 100 is nothing. I've seen some more. You lightweight, man. Manta weight. You got some rocks in there? Feel our suit and heavy chain. I wanna be iced up, nigga, bury me the same. I live for street glory and I die for ghetto fame. Respect all, fear none, my pride is everything. Initials and swimming pool floors, women lose draws.